oroligheterna och demonstrationerna i Katalonien har väckt världens intresse. Och ikväll så kommer regionspresidenten i Katalonien, Carles Puigdemont, att sammanträda med parlamentet. Och frågan alla ställer sig nu är, kommer han att utropa självständighet för Katalonien eller inte? Vi tittar tillbaks kort på vad det är som har hänt. Ja. I Katalonien så beslutade den regionala regeringen att hålla en folkomröstning om självständighet trots att regeringen i Madrid hade förbjudit det här. Mm, den här folkomröstningen hölls den 1 oktober och väljarna fick svara på frågan: vill du att Katalonien ska bli en självständig stat i form av en republik? Det blev en mycket våldsam historia. Spansk polis hade fått i uppdrag att stoppa den här omröstningen och drabbade samman med människor som då ville rösta. Två dagar senare så gick Barcelonabor ut i protest mot polisvåldet och samtidigt så utbröt strejk. Något som kommer att påverka både lokal tåg- och flygtrafiken i landet. Mm. En vecka efter den ogiltigt förklarade omröstningen så samlade hundratusentals katalaner sig för att demonstrera mot den här självständigheten och för då ett enat Spanien. Slagorden löd: det är nog, låt oss återgå till förnuft. Och ikväll förväntar sig i alla fall ganska många i världen att Katalonien kommer att utropa sig som självständiga. Och vad kommer det att få för följder då i så fall? Den frågan ställer vi till Samir Abu Eid som är på plats i Barcelona. Ja, Samir, om det är så att man utropar sig självständig, vad tror du kommer hända då? Ja, egentligen är det ingen som vet det, men separatisterna har ju också kallat till demonstrationer ikväll samtidigt som Kataloniens president här förväntas då utropa den här självständigheten. Och det finns också tusentals hitkallade, extrainkallade poliser här på plats, så att det kan bli väldigt oroligt, det är det, och våldsamt också, det är det många befarar. Vi försökte kort sammanfatta den här veckan från vårt perspektiv, Samir, du som är på plats, hur skulle du sammanfattar de här senaste 7-8 dagarna? Ja, det har varit väldigt dramatiskt då, ända sedan folkomröstningen. Till en början så det som chockade omvärlden, det var ju den här brutaliteten som den spanska polisen visade när de försökte stoppa den här omröstningen. Men separatisterna, de var väldigt beslutsamma och genomförde ändå folkomröstningen. Sen har det varit flera stora protester och strejker under veckan. Och sen häromdagen då, så var det ju många som gick ut och demonstrerade mot en självständighet. Så att, det har kommit i ett litet nytt läge här, och det är väldigt tydligt också att katalanerna är splittrade, nästan mitt i tur verkar som de som då är för en självständighet och de som är emot och vill stanna i Spanien. Men Samir, vad säger folk som du pratar med som ändå ska leva sin vardag i det här väldigt stökiga läget? Ja, det de säger, det är så, de som vill att Katalonien bryter sig loss, de säger att de är framförallt katalaner, de har ett eget språk som skiljer sig från spanskan och de har en kultur och tradition och historia som skiljer sig från Spanien, och de tror att Katalonien kommer att klara sig bättre på egen hand. Det är ju en väldigt rik region här också. Medan de som då är emot en självständighet, de säger att nästan alla, de säger att de känner sig både som katalaner och spanjorer, och att de tycker att nu på 2000-talet så ska vi inte dra upp nya gränser, utan istället då så vill de leva tillsammans och fortsätta leva i ett Spanien. Och de vill ju gärna också då stanna i EU. Det finns en stor oro för om Katalonien bryter sig loss, kan det vara så att de inte då kommer få vara med i EU till exempel. Tack för nu, Samir. Vi återkommer till dig till Barcelona för att vidareutveckla resonemanget kring Kataloniens eventuella självständighetsförklaring ikväll.